Han... Han var så... Jag hann inte se vilken plan. Aha. Jag brukar ha problem med den. I alla fall den här lava har. Mappen. Varför ligger jag sist för? Han är långt förbi dig. Jag såg de blå fiskarna. Ah, någon av blå fiskar precis vid rampen. Jaha, vad är det? Jag trodde jag hjälpte av dig. Nej, jag skojar. Ja, jag fattar blå fisk. Ena kör bra hela tiden. Ah, ah. Vad sa ni, ligger bra till? Oj, vad hände med mig? Såg du mig där? Ja, fan då. Jag gillar inte den där svängen. Det är mycket, mycket dåligt. Ah, jag skötte på en jävla tunnjävel. Det är så jävla i det. Man lägger på fisken under rampen liksom. Hur lyckas man? Ah, men träffar jag med raket. Ja, vad det var... Vadå, Åstar? Fan, vad mycket svängar i det här. Kommer han att fisk, tror jag. Jag suger på den här banan. Inte min favorit direkt. Vadå? Fan vad alla får åstad och inte jag. Vem får inte röda sig bil? Att ligger typ etta. Ja. Det är någon som försöker... Ja, någon har lagt en till där nu. Men vem är det som träffar bra? De gillar inte mig, de gillar inte mig. Fan vad tur du har. Jävla laggen. Fag. Jag hatar den här banan. Det är så mycket svängar i den, och svåra svängar. Du gillar inte heller den där svängen på slutet. Nu vill jag komma efter. Mm. Kommer igår när jag frågade om det där vid karriären. Ja. Nu har du revansch. Ja, jag ökar lite poäng. Ja, du snurrar runt här. Fan vad kul. Var det Sonic den hjärnan? Ja, vi hinner köra mycket Sonic. En timme hinner vi köra till sex. Klockan sex. Sex! Jag fick ingenting, jag sa som mina pengar. Vi måste vinna ikväll.
Okej, jag får ingen jävla boost. Det är mobbing här. Ja, ni kan alltid se. Det är inte lätt. Jag trodde att det skulle handla på dig då. Det skulle bli. Ja. Jag ska ta. Nu är det krig som gäller. Nu får man vara med. Neken tårna. Åh, jag träffade också. Jag kommer få igen. Nu vet jag. Men vad kostar? Men jag brukar ju köra där. Oj, vad här? Vad fan var det där? Nu jävlar. Ja, någon sa att det ger mig. Fan vad dåligt det var. Vad fan var de på oss då? Inte rätt vi. Fan, då tar jag alla grejer. Ah, nej. Jag får ingen åstad. Nej, det var inte. Jag har ingenting. Men de tog alla mina grejer. Ja, boost. Det är ju bra att ha. Men det kan blå... Åh, åstad när det kan sexa. Nej, han kommer ut bilen. Men det kan getingar där. Du. Åh, jag satt inne i väggen. Det var inte så bra. Men träffar jag någon? Oj då. Oj, jag träffade en blå fisk och den la ut en blå fisk. Fan, du kan se alla blå fiskar. Jag träffade den. Men den gruken gett ingen där. Men seriöst! Det var färdigt. Nu är jag arg. Vad fuskar det här spelet? Och den här styrningen är svår. Ah, där kom du! Jag hörde när du klickade. Jag kan få ge vägen. Han ligger på getingen i... Han bara körde rakt igenom den, Sonny. Fan, han tog min plats! Men det var... Sonny, helt perfekt. Jag är bort här, repli. Han hade gjort en bra återhämtning. Ja, jag vet. Det får du göra. Det är det som vi klimmar på sig. Ja, mm. Det tar sån tid att ladda upp poäng här. Kom igen då, vad seg den är. Ta typ 100 år. Och bara står man och dömer bra idag. Ja, hade du kunnat ha det kört samma sak som de gör på fotboll. En timme som. Ja, den. Åh, oh, här kan vi... Kommer när vi var... Det har ju varit ganska jämnt på slutet när vi har kört den här. Jag får jag boost nu? Jag tycker jag får köra nu.
Vilken bil har du? Ja, du har samma bil. Fast jag har ut... tagit mer speed än. Jaha. Ah, Nagi missade parkeringen. Det var nära att jag träffade dig där. Jag fick dubbel boost. Fan, jag var tvungen att bromsa jättemycket i svängen. Annars han tog det ut. Och det är svårt att sikta med blåfisk från framåt. Han får utan twisten då. Ja, var det du? Ja, där var du med is. Hej, hej. Nu, jag vill ha något bra här. En raket av alla grejer. Träffar inte dig? Nähä. Jaha, här har du... Ah, han på död mig. Det var jag. Nu jävlar. Är det Mimi? Det är Mimi där som är kräfta. Jaha, fan tack. Fan vad långt hon ligger då. Eller han. Vad är den där getingar? Jag tror att det är andra varvet. Fan vad mycket åstad det är i. Alltså jag sör som en kratta. Ah, du försökte. Ja, jag har en halske. Men det var... Det här kan bli kul sista varvet här. Han, vem var det som fått radet i den bilen? Ah, ser du? Någon puttar mig! Så, såg du hans kaka igen? Nej, kom igen, nu måste vi fälla på. Ja, jag tror... Ah! Där kom du! Okej, där skjuter någon bakifrån. Jaha, den är enakt den där apan jäveln. Vad händer? Jag såg att du ramlade ut då. Ta någon bra grej och skjut på dem. Oj. Jag puttade ut någon men jag ramlade ut fem. Jag har nog ingen chans att komma etta. Du kanske har bättre chans. Jag ser dig. Men det är så mycket blåfisk överallt. Du, jag tror alla får blåfisk i det här. Jag träffar då! Ja! Men gjorde det! Kom igen, kom igen! Det där var bra. Vi träffade dem precis vid morgonen. Ja, vi körde bra då. Hur kan vi ha blivit bra på hard? Åh, det var en jämn tid. Vi är grymma. Fast vi är inte redo för experten. För då är det rena kriget. Jag vill åka till nummer 4 nu. Jag är nära på att göra det. Åh, vänta! Det var sån här liten plutt kvar. Det är så jävla irriterande. Ja, vad ska vi ta nu? Kan vi ta... Kan vi ta den där tempen? Fram. Den är kul. Kom nu, vi tog den 2 gånger. Vadå, var den irriterande? Vad händer nu? Aha. Jag har typ försökt spela hela veckan.
Nej. Det måste. Ja, det var bara Tomb Raider. Ja. Ah. Då kommer du komma typ 10, sippa spänning. Aha. Nej, jag har glömt bort det. Nej, vi kan skippa det. Någon annan får göra det. Vi lagar ju mat i tisdag. Vad ska alltid vi göra allting? Nu kan vi ta upp på möte. Det var nog jag. I'm sorry. Aha. Men det var bara att stoppa in i ugnen. Aha. Ja, det går inte så bra nu. Ja, de är färdiga. Men det är kul om mina hade FIFA och vi spelar samma lag. Alla vi tre spelar samma lag. Får du spela samma lag? Fan, du ligger för, du ligger femma. Jag tror jag fick inte köra på experten. Fan, jag gillar inte det där hoppet. Han bara stod still. Var det någon bugg? Ta det säkra för det osäkert. Åh, du putt in mig i en jävla staty. Jag kan vara nära att kasta en påfitt på. Nej. Nu lägger jag geten. Det vill jag veta. Fick du också is? Och någon får inte radio. Jag fick en twister. Ja, det där sög ju hårt. Fan vad de skjuter! Det är inte så bra va? Ja, det vill jag göra. Ja, nej, jag dog. Det kunde inte jag dog. Vad är det för något? Jaha, den kan man ha. Om det funkar med boosten också, det går nu bra. Fan ja! Den är inte sist av Anna. Men jag vill också ha åt den. Det här suger så få. Fan, man ligger han eller något? Man ligger typ etta. Fan, vad tur du har. Ja. Ja, de gillar getorna. Men jag får två rader som jag blir med. Alla bara försvann. Någon. Fan, den där Eggman. Han tog min plats. Han trodde precis om mig vid månlinjen. Han tror att han är kaxig för att han kan kasta ägg och sånt. Alltså då, han kallar sig för Eggman. Ja, level up. Ah, jag fick boost nu. Va? Nej. Ja. Vi ska sova, vi ska sova.
Shibuya downtown. Choose your A-class. Ah, den. Jag har några favoriter. Jag måste komma ett, jag hade kommit detta idag. Ah, ja. Jag vet inte vad. Get ready. Kanske på någon. Fan, det går inte ens att boosta med den här jävla byna. Nu kommer jag vara elak i det här loppet. Vad fan då? Vad är det där för jävla gul by? Vad hände där? Nu puttar. Nu kommer någonting kul här. Två stycken också. Ja, jag satte på en stolpe. Vad ska jag... Kan de sluta skjuta så vore jag jättetacksam. Han lägger på för... Ja, där var du. Fan vad långt de ligger. Man ligger profi. Ja. Ibland går det verkligen dåligt ibland. Jag träffar general. Han heter Fag General. Varför kör han där nere hela tiden? Det är inte så kul. Nej, vem var det där? Har inte han fått det åstad i varje lopp här? Fan, jag missade alla mina tre snöbanor. Vad fan var de på oss då? Vad hände? Ja, han sköt tillbaka. Vilken tur kan man ha. De gillar att skjuta. Fan, de verkar skjuta på dig hela tiden. Kom du sist? Ja. Vi får ta någon annan bana som vi... Men fan, vad ser vi här? Vi kan välja någon enkel bana, jag vet. Det finns väl inga enkla banor. Nej. Ja. Men det är den jobbigaste.
Åh, pärra fick jag. Nu vill nog inte veta vad jag fick. Fan vad ser jag här. Jag fick inte ta det. Så är det som en klappa. Fan, jävla dinosaurieben. Oh. Nu kastar radiosupin här. Åh, oh, jag åter på twisten. Vad hände där? Du hoppar ut banan nästan. Åh, oh, var är du? Någon som flyttade dit, var det Sonic? Var är du? Ja, det är bra. Nu ska man göra det. Vad gör jag det på någon annan? Jag gör det på Sonic. Man kan aldrig ta ut det på någon. Och någon är hela. Någon gråter oss. Att hon trodde på en nyx. Är det man eller mus? Fick Team Fortress oss då? Ja, det går ju bra när de skjuter på en. De har ingen fall. Nej. Inte det, nej. Det är bäst när de... Fan, det går inte bra när man har oss här i grottan. Det är svårt att svänga. Åh, jag skämtar upp mig lite. Super bra. Det är bra. Det kanske går bättre imorgon. När vi har vinat lite. Ja, du ligger där. Du ligger på ett och plats. Jag skulle alltid kriga någonstans. Vad hände där? Någon? Det var dåligt. Det är någon bugg i den här banan kanske. Och så var det inte raketer för? Jag vill inte ha den. Nu har jag något att skjuta med på dem. Vem är som neder så då? Vem var det där? Jag snappt den här och sen. Jag snappt. Vilken bitchnapp. Åh! Jag undvek den också. Han var bara tur kanske. Men jag har kastat ut en plåt. Men den getingen där. Han måste vara i kåren. Vem är det så sjukt det där? Men nog ju etta. Nu kan jag få getingar.
Jag ska vara elak här. Ni måste ha. Att vi ska fortsätta spela med imorgon. Va? Jag tror jag kom ju tvåa, men jag kan vara trea. Jag fattar ingenting. Vi kör sista nu. Jag vinar lite sen. Så jag orkar med. Jag vet inte. I don't know. Det är inte mycket man vet i livet. Jag bara får inte fingrarna. Jag ska här gå när jag kan knappa på hopp. Vet du, jag brukar stå i stängslet där uppe. Många brukar titta, vad fan gör han? Men alla brukar slå. Det ska låta på hockey, det vet han är kul. Det är ju spetänsla. Oj, vad hände där? Du bara åkte fram och tillbaka. Ja, en jävla bobbing här. Alright. Just det, jag gillar inte det här med... Oh, men det är en dubbelblå fisk där! Jag sökte på... Va? Ja, men man har två blå fisk... Var det han? Jag åkte på båda två. Ta honom! Nu ska jag fokusera på han. Där får du, hej. Aj, förlåt. Det är lite svårt att styra när det är så trångt. Nej, jag missar stöldfenor. Nej, inte jag heller. Och det var ju väl. Fan, då tar jag ge mig en jävla fuskis. Det här suger så bra. Jag har tagit in mig i väggen. Alltså de kastar en twister på mig. Faktiskt shit alltså. Alla har någonting emot oss. Den är inte bra till. Oj, vänta, jag får oss åtta. Nu. Kan jag putta bort då? Men det måste ligga bra till. Nej, jag tog oss en genväg. Han gör inte en stopp. Det är en tur. Nej, det kan vara skicklighet. Nej, fan med åstad. Sen så det är åstad varje dock vi kör.
Hade vi fixat varmen? Jag kan inte. Där kommer getningen när jag kastar den. Aha. Ja, du såg det bra där då. Ja. Jag ska få hockey imorgon. Istället för mörkt.